ont i ryggen. Nu är min bild igen. Hej Truls. Fan. Men de har timmar video jag med. Hey. How you doing? Bra. Idag. Ja. Christian. Tja. Magic. Magic. Infinity War och vad heter de andra? De gör ju vartannat Call of Duty-spel. Så den här gången är det de andra som gör det. Skinka, ost och skav. Den tar jag. Den tar jag. Ost, truts. Hur har låten? Ja, tack. Första och sista, eller två sista framförallt på skivan, men första är en hit. Jag har röstat den, tror jag, när jag var med på. Schysst. Eller? Jag vet att Danny Mattsson, han gillar den här låten. Det är bara din låt idag. Ingen annans. Bara för dig och ditt golv. Allt under kontroll? Alltid. Inget fyllon? Under kontroll. Nej, det är inte så svårt att hålla kontroll på det här heller. Rupek, rapakalypso. Rapakalypso. Ja, slow show. Vi spelar för världens barn. Att de inte har råd att komma hit. Det vi spelar. Hur gick det där då, Oliver? Eller heter du det? Ja. Mm, bra. Hur gick det där, Oliver? Det gick bra. Först jag feberfrossar. Ja, vad trevligt.